städspray kan drabba städares framtida barn. En kvinna som sprayar rengöringsmedel eller desinfektionsmedel löper en ökad risk att senare i livet få barn med astma. Forskaren påpekar dock att de allra flesta barn inte får astma, oavsett om mamman har använt spray eller inte. Vi har tidigare berättat att KBAB i Karlstad tänker säga upp plusbovärdarna och lägga ut deras städjobb på entreprenad. Trygghetsarbetet kan föreningar få ta hand om. Nu växer kritiken från fackliga i fastighetsbranschen. Fastighet säger fortfarande nej till att vara med i LOs och Svenskt Näringslivs huvudavtal. Förbundets medlemmar får i vilket fall ett bättre omställningsstöd. Det betyder att anställda som behöver utveckla sin kompetens eller blivit uppsagda får ett mer generöst stöd än idag.